Tjolupa och välkommen till en ny video av min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra och fått det med oss. Ja, det blir ett ytterligare snabbklipp på min kanal. Jag ska skicka iväg en hälsa till en av mina moderator också på kanalen. Som heter Eldar. Jag hoppas att du mår bra och att du gillar min kanal. Jag satt och kollade min kanal innan. Du skickade med på Snap så att jag är tacksam. Så ha det bäst och ha en trevlig sommar på dig. Njut av sommaren. Ät mycket glass. Ut och bada och njut av livet. Och nu sommaren. Så syns vi nästa video. Tja tja.